Hallå, tjena. Välkommen hit. Det var ett tag sedan sist, men nu tänkte jag skulle se om jag kan köra lite igen. Jag hoppas startar upp här. Det blev lite fel, så att gör ett nytt försök. Men eftersom jag har några mods så tar det några sekunder innan det har startats upp. Så alldeles strax så kommer du se att det är uppstartat. Så där, nu ska vi se, nu ska det komma någonting alldeles strax i fönstret här, hoppas jag. Där kom den ja. Min Scania. Och vi ska titta var jag befinner mig. Jag befinner mig här i Kassel. Ska vi se vad vi kan hitta på att köra någonstans. Det här ska vi inte bli någon långkörning, utan det är mest en testkörning för mig själv, för att jag har inte varit igång på fruktansvärt länge, som ni kanske vet. Den där blev lite galet. Du ser att det är mycket okört här, så att vi får se hur det blir. Hur som helst befinner jag mig i Kassel här, och ska se så att den här är fungerar bra. Bort med kartan, in med jobbmarket, fraktmarknaden, och jag befinner mig här nämligen i Kassel. Och som sagt var, det ska inte bli någon lång körning, utan det blir mest för att testa att allting fungerar. För jag har en splitterny dator, en Ryzen i9 har jag, och ja, vi får se hur det går. Men är det på rätt längd här? Det var lite långt, men 800, vi ska se. Det är lite kortare. Då, nej, vi ska inte köra någon vänstertrafik, så det får bli den där. Det kommer ta lite tid, men ja, det går nog säkert bra. If you are talking English, you are welcome also. I'm going to speak a little Swedish when I'm driving here. Så nu ska vi sätta GPS. Och jag kör med min Scania, som jag tycker om att göra. Och den startar vi upp nu. Så tänder vi upp lyserna. Jag tror att det är... Vet jag inte om det är helljus eller halvljus jag är på, för det, jag ser inte. Jo, det är halvljus jag är på nu. Och sen ska vi se här. Vi har en liten bit att köra. Ska vi fixa till stolen också lite bättre? Sådär. Jag hoppas ni gillar motorljudet. Jag har inte, det är en apparat som jag ska installera snart där, som jag inte har gjort, och den gör ju att jag kan se omkring på ett helt annat sätt. Och sen kommer ni också. Där så ser vi när det blir grönt ljus. Det här är ju en massa mods som jag har, bland annat för att få bättre ljud inne i lastbilen. Jag har fått hjälp utav Mr. Swede. Tack så mycket för det. Avgasbromsen. Varför ringer min telefon nu då? Ja, det får den göra. Jag ger fan och svarar.
Ja, vänta lite grann, mina vänner. Nej, de la på. Bra! Då får vi se. Arbetsmarknad. Och där har vi lasten. Kan vi ändra lite grann på den så vi får lite snyggare trailer. Den där är ju ganska snygg. Vi kan ju titta runt lite grann och se. Inga korta gillar jag. Där har vi någon lång. Lite bättre färg på själva trailen. Den där gillar jag faktiskt. Vi ska se vad det finns mer. Grön, blå, röd och så vidare. Ja, varför inte? Jag tar den där. Confirm. Ta den då. Take job. Vi ser var den står någonstans. Där står den. Hej alla tittare! Välkommen hit! Det är första gången på flera månader jag sitter och kör nu. Så det är lite spännande att se om man kommer ihåg allting. Det har lite extra bra ljud på motorn också. Och sen tar vi den där knappen där på streamdäcket så kopplar vi allting. Så, då är det klart. Testing, testing. Tjenare Mr. Swede, välkommen. Jag hoppas att det låter bra idag här. Jag själv tycker att det luktar på sig. Låter jättebra. Ja. Det är ju faktiskt jättebra det här med de här modserna. Jag tänkte köra MP nu men jag råkade glömma bort att starta den via och tracker glömde jag sätta igång också så att det är ju en lite rookie fel man gör här. Men det blir nog bra. Man lär sig så länge man lever. Ja, det är festligt. Så hör man det lilla visslande ljudet utav turbon också. Nu är vi på väg upp till Danmark. Vad jag för mig. Till Århus. Vet jag inte om det lilla vinande ljudet hörs igenom på turbon, det har jag ingen aning om det gör, men alltså det kom så sent. Jag hoppas att de lilla extra ljuden också låter bra.
Okej. Men man hör ju alltså extra ljuden ifrån trailern och så vidare. Absolut. Ja, det är kul att vara igång igen, ska jag tala om för dig. Det var så länge sedan jag livesände här så att men enligt Truckee så är jag en halvtimmes körning. Ja, men det vore ju kul. Får se vad det blir för någonting, om det blir ETS eller om det blir FS. Vi får se. Verkar som jag inte har rätt motor i den här skorven just nu. Ah, vad trevligt. Åh, vad kul. Ja. Det har jag inte jag börjat med. För att jag brukar ju inte hålla på med hjul så att säga som ni gör. Jag är ju ensam så att det är ju ingen mening att jag håller på med julsaker, för i så fall är det för min egen del och ja, det får vara för mig. Och så var det bara 60 här. Ah, det glömmer vi bort att det är 60. Så måste jag in med en bättre tuta också. Så det där måste jag fixa till. Nu är det 80 i alla fall, det var ju tur. Ska vi köra upp och koppla in autopiloten. Sådär. Ja, du får göra det. Och se vad han säger. Ja, det var rackarns att jag glömde att köra igång traxboxen. Men ja, man lär sig. Så vill jag ju gärna köra med MP också, men det är ja. Nästa gång så har man lärt sig det också. Men det är ju provmålskartan jag körde i alla fall. Det är roligt att man hör lite grann. Ja, det är just. Tror jag inte, men vi får se. Men det är roligt i alla fall med att vara igång. Verkligen. Jag hoppas det blir lite fler tittare än du, men det ger sig det också. Och så ser jag att vi har nya, den här, ja, nya,
nuvarande loggan uppe till höger här också. Det kanske blir någon nyare sedan när Hogge har fixat det hela. Jo, jag hörde när jag pratade med han här att det ska finnas en nyare version än den som jag har. Så att den ska jag se om jag kan ladda ner också. Du kan skicka länken på DC om du vill. Så jag kan ladda ner den också. Den nya versionen. –25 minuter körtid kvar innan vi kommer fram till Århus. Nu hörde jag att det kom en liten plingling i örat här, så tack för länken. Jättebra, tack för det. Tagit när jag fick igång grejerna igen, så att det var fel input ljud för motorn, mickingången var felande, så att det var lite fixande innan man fick igång det hela. Men i övrigt så fungerade det ganska bra här, tycker jag. Och streamdäcken fungerar bra också. Men sen den här nya apparaten, den ska jag installera sedan. Och använda mig lite grann utav knapparna där. Välkommen till streamen. Här, vi är på väg till Danmark. Far genom Tyskland nu och är på väg till Århus. Med lite clothing, 20 ton. Det var ett tag sedan jag var igång. Det är 2 månader sedan jag körde sist. Så det är lite... Det är nytt. Man får lära sig om igen. Men som ni hör så är det lite mod som jag har, så att få ljudet att låta bättre för motorn och sånt där. Och lite andra grejer. Ni som känner mig vet ju att jag är pensionär nu, sedan 5 år tillbaka. Ja, bra, precis 5 år tillbaka sedan är jag pensionär, och då kan ni räkna ut hur gammal jag är också kanske. Men tycket att köra är fortfarande, fast jag kör inte bil så ofta nu. Jag försöker undvika det på vintern. Jag gillar inte kylan och halkan faktiskt, utan jag längtar till sommaren. Det är den bästa årstiden. Våren, sommaren och hösten är de bästa årstiderna, och sen får ni räkna ut resten. Som ni ser så är vi i Tyskland just nu. Eller jag är i Tyskland och kör. Jag är lite förvånad över varför inte Trucky syns i displayen här. Det brukar ni ju göra. Ni ska kunna se den också. De här Trucky-linjerna så att säga, som talar om hur mycket last jag har och hastigheter och allt förbaskat. Av någon anledning så har det inte kommit in i själva streamen. Men det måste jag undersöka.
kan tala om att i alla fall att det är några mil kvar. 443 mil är det kvar ungefär. Tills jag är framme i Århus. Meningen är väl att jag ska börja... Nej, det är det som jag tycker är lite konstigt, att den inte syns. Det kan ju bero på vilken ordning jag startade också, och man måste tydligen starta trucken lite tidigare än man startar simulatorn och sånt där. Men man lär sig. Och det är ju som sagt var, som jag sa förut, en del måttar. Köra lite fortare än vad jag gör ändå nu här. Det var 80 hela vägen tydligen, så då åker fart hålla på igen då. Vad står det här för någonting då? Bremen. Rakt fram. Står i alla fall på ett track här att det är en vän online. Kan det vara du, Speed? Är det säkert? Ja, men det får vi göra. Absolut. Jag var inne och startat upp den där franska kartan och sen har jag gjort grundinställningar. Så ungefär som det var på FS19. Så att, men sen vet jag inte om det här med seasons. Den är tydligen som standard. Att det är årstider med då. Om det är bra eller dåligt, det vet jag inte. Vi får se. Nu är vi inne i Hamburg i alla fall. Simpsons. Ja. Just det här, det var två filer. Man kan välja precis vilken man vill. Tror jag. Ja, vi kör inre filen för en gångs skull. Men jag tror vi kommer ut på samma ställe om man hade kört mellanfilen här. Jag tror det var så jag kom fram till förut när jag körde det här. Jag har läst lite grann om men det där i något forum, och det verkar som man kan ta bort seasons. F-
för det är någonting som sagt var regn. Och du ser, har du tydligen så har jag inte varit inne och gjort några inställningar. Men det är kul med lite regn också. Det är inte ofta, jag har ju tagit bort det förut när jag kört, men ja, så där går det. Och se hur länge regnet pågår. Eftersom jag inte har någon erfarenhet av regnet i ETS så får vi se. Det kan ju vara kul. Nuvarande har jag ingen speciell himmel. Man kan ju ladda in flera olika grejer för att ha väldigt fina skyline, sky också, men det har jag inte just nu. Det hade jag förut, men vi får se om jag hittar någon bra. Men den där duger ju bra, den som finns där också. Kul om det blir lite åska här också. Det är faktiskt ganska fränt. Men som sagt var den inte rätt motor, det känner jag det. Jag hade tydligen inte bytt motor på den här. Det fattas några hästkrafter i den. Men det ska inte vara overkill heller. Det ska vara lite utmaning. Ja, jag tror jag gjorde det bara på den och inte på Scania. Men det är kul, jag hör ju vindrutetorkarna också. När de går. Nu
du, nu börjar det ha slutat och nu får vi stänga och ta vindet ur torkarna. Sådär. Jag tror att vi börjar ju närma med Danmark nu. Så länge sedan jag körde här. Förut hade jag kunnat sagt att bakom den där kurvan exempelvis, där har vi danska gränsen, men jag kommer inte ihåg det nu tyvärr, mina vänner. Den här videon kommer på YouTube imorgon. Så ni vet det. Ja, men det är inte dumt. Någonting jag gillar på pannkakor, det är lite äppelmos faktiskt. Det tycker jag är gott. Eller ha lingonsylt. Denmark. Äntlich. Nej, det här gav faktiskt mer smak att sitta och köra. Jag tror att det var 2 månader sist jag körde och streamade ETS. Den har väl kört utan att streama några gånger också, men ja, det var kul. Och jag har ju lämnat plats för att visa Tracky längst ner i alla fall. Det är en liten rad där jag har, som jag har kameran lite högre upp och sådär, så finns det plats så till att Tracky raden. Och det ska bli bara en rad, ingenting högst upp, utan den ska bara bli längst ner då. Det kommer fixa sig. Den ser Århus. Precis, så vi kör rätt här så vi inte kör fel och hamnar i Köpenhamn eller sådär. Det vore ju inte bra. Men hittills håller GPSen med mig att jag har kört rätt väg. Och det är ju tur.
Nej, nu är vi på väg upp mot Århuset. Jag har en fundering på att lägga in lite telemetridata också från kartorna här. Det kunde inte jag köra förut eftersom min gamla dator var lite för trög och det blev så himla ryckigt och dant. Men eftersom jag har nu en ny maskin med en bra processor så ska väl det fungera tycker jag, så det måste jag testa. Frågan är bara vad jag ska lägga den någonstans. Vi får ju se. Då ska vi testa lite först och se hur det går. En fördel med det är att ni ser på en karta var jag befinner mig. Förutom GPS-kartan förstås så syns det lite bättre. Det är lite halvmörkt där nu. Klockan är 8:30 på kvällen. Så vi anländer om 23 kilometer. Till våran destination. Som sagt, det här blir en kort stream. Det blir bara den här körningen jag gör nu ikväll. Någon dag blir det lite längre körningar. Ja, inte lika långt som när jag körde genom hela Ryssland. Det gjorde jag 5 eller 6 etapper. Men som jag har klagat på jättelänge, det är belysningen från lastbilen. Den är värdelös trots att man har massa extra ljus och sånt där. Någon som kan tipsa på en mod till det som jag får, som det var förut, det är jag tacksam. Ska jag ta gena upp lite igen här så att jag kan komma in bättre. Ja, vi tar en enkel parkering tror jag. Det ser bra ut. Och där är den. Thank you.
Och det är avklarat, mina vänner. Så nu är jag i Århus. Ja, det får väl bli bra för den här gången. Men nästa gång kanske det blir en liten längre körning. Så att ni är välkommen åter. Och har ni inte prenumererat eller följt mig, så gör gärna det. Det skulle vara jättekul. Ha en riktigt trevlig måndag. Så lär vi höras. Tack så mycket. Ha det jättebra. Hej.